Utan att ha stora vitan innan list så hade jag standmenten här för att först och bunten höjar i kärn mellan manna om hända sermesta och dolta fulla trend. Kom för att alka, kvöjtja och sätta svårningar. För eran, fast det fyra, då ständra således. Men förra sövan var skriva av kristna folke och i kristna rementan. Tui var Sigmundur sjálvsagnar hetjan som kristneboaren og vinur tja Norges konge, medan Trondur, Frujur Joasjón, Reihardur og Frøknutur var settur i døkkljós. Sies må at den kristna fjölden ikke alltid hefur hildu tröld hótt metum. Tui betur menn omskipast av mansens æve. Her æver nøyhugsan og vujan sjónaring. Det avgjørende ikke søvan, men tulkingen, og samløyke og søvende nutøy. Nå og døven være Trondur setter i samband med kjelteskap og kristendom.